Hello everyone, good evening, Jeff Jones here. Ja, men god afton allihopa. Ni har Jeff Jones här och så är det jag, Veronica Lundholm. Vi kanske ska ta och vänta en liten stund så att några fler får komma in live. We have to wait for a little minute to see that people are logging in. But we are at HQ here in Wales. Men vi är ju i Storbritannien, i Wales. And for me, it's so wonderful to catch up with all my overseas friends, students, and all guests who are booked onto the Rhythm of Life tour. Och det är ju en ära och det är jätteroligt för Jeff att kunna få vara med en sån här afton och få bjuda in alla sina vänner på andra sidan haven. Och framförallt alla er gäster som kanske redan är inbokade på The Rhythm of Life Tour Wales 2020. And so what is the Rhythm of Life tour? Så vad är The Rhythm of Life Tour? Well, for Jeff Jones and Wales, it's not really something new because we did this somewhat 20 years ago. Och egentligen så är ju det här ingenting nytt för Jeff Jones. Han gjorde ju det här för 15-20 år sedan. And of course, I had to stop that week because of my extensive travels overseas. So we stopped it for a little while. Och de var ju tvungna att faktiskt pausa det här under några år därför att Jeffs schema blev alldeles för fullbokat, det var alldeles för tight, så vi gjorde en liten paus. And in 2017, a lot of my Swedish friends said, Jeff, please, could we do this week again? Och 2017 så var det väldigt många vänner till Jeff som kom till Jeff och verkligen sa, men snälla kan vi inte genomföra det här igen? And of course, when I thought about it, I thought, my goodness, how on earth am I going to organize such a week? Because it takes a lot of time, energy, and of course, a lot of planning. Och han var lite så här, Jesus, hur ska jag klara av att ro det här i hand då? För att det krävs ju ändå, det är väldigt mycket arbete bakom en sån här vecka. Det är otroligt mycket planering. Det tar sin tid att få ihop det. Well, for me, the Rhythm of Life tour is really the philosophy behind it is to help every individual student medium to expand upon their link with the spirit. Och filosofin egentligen bakom den här veckan, det är ju verkligen för alla hans elever, studenter, all medium, att verkligen få den här veckan där man kan verkligen töja på banden när det gäller att länka med andevärlden. And in my experience, through my vast travels of working in 11 different countries, my mediumship have, of course, expanded to understand the mentality, the culture, and the energy of the land. So it's a valuable idea and philosophy behind it. Och det är så här, med Jeffs enorma erfarenhet, han som har jobbat i 11 olika länder, så är det ligger väldigt mycket tankar bakom det här. Att man är i olika länder och får uppleva olika kulturer. Vilket verkligen påverkar och hjälper oss när vi ska töja på banden och utvecklas inom det mediala när det gäller att länka. And so in 2018, we had our first summer school stroke retreat in the wonderful city of Stockholm in Sweden. Så återigen 2018 så genomförde vi den här Rhythm of Life Tour. Återigen, men då la vi den i Stockholm. We also then continued with huge success 2019, which was in Marholmen, Stockholm. Och vilket gjorde att vi fortsatte för att det var en sån succé att genomföra det här. Så vi gjorde det återigen 2019. Vi var då på Marholmen som verkligen är ute i skärgården i Stockholm. And of course then, my dear friends, long for Wales. So 2020, it was agreed unanimously that we would move it from Stockholm and bring it back home to Wales, where it originated some 20 years ago.
Men på väldigt, väldigt mångas önskan så är det också en dröm som går i uppfyllelse här. När vi tar Rhythm of Life Tour tillbaka till Wales, till Cardiff, där det en gång i tiden faktiskt började. And so 2019 was a huge success, and I want to thank everyone who participated on that. So we look forward to 2020 here in Cardiff, the capital of Wales. Så 2019 var ju verkligen en succé och vi vill tacka alla som var med där i somras och vill välkomna er till 2020 när vi tar er tillbaka till hjärtat av Wales i Cardiff. I know from past events or each time that we held it here in Wales that the Swedish people in particular had enormous spiritual experience just touching the Celtic power and land of Wales. An enormous experience many of them had, and that memory still is with them and will always be with them. Och Jeff minns ju det här när man höll Rhythm of Life här i Wales för och hur det verkligen berör, och framförallt oss ifrån Sverige, hur det berör vårt inre att komma hit och få vara i det här landskapet här där vi liksom kan ha den här, att vi har en connection här sedan tidigare och hur det verkligen påverkar oss. Och det är många som har varit här, som har åkt tillbaka till Sverige, som fortfarande har dessa kära minnen med sig över sina enorma upplevelser av att få vara här. So the Rhythm of Life Tour or Summer Retreat 2020 is from the 23rd of May to the 30th. Så den här Rhythm of Life Tour 2020 i Wales kommer att pågå den 23 till den 30 maj. Det är den svensk-engelska veckan. And it's held in Jury's Inn, which is right in the very heart of Queen Street, which is the heart of the capital of Wales, Cardiff. Och vi kommer att hålla till på Jury's Inn. Det är ett hotell som ligger mitt i centrum i Cardiff. Det här är verkligen i hjärtat av centret i Cardiff. And we have an enormous response to this. Och vi har redan fått en enorm respons på denna vecka. And of course, it is out as a Swedish/English week. Och vi går ju ut med den här veckan som en svensk-engelsk vecka. And it is designed to host our overseas students. Och den är ju designad för att bjuda in våra vänner ifrån andra sidan havet. And if there's any of you who are wondering about the language, it is fully translated by the very skillful Veronica Lundholm here for that week. So translator is provided. Och är det så att ni undrar så är det så här att hela den här veckan kommer att tolkas. Jag själv kommer att vara där och hjälpa till som tolk under alla lektioner och alla kvällsaktiviteter. Så språket är absolut inget bekymmer. Of course, we are very aware also that because we are hosting it here in Wales, there's many Welsh English home people interested in the week. Och vi har ju upptäckt det här att det är väldigt många här på hemmaplan i Wales som också har blivit väldigt intresserade av denna vecka. But the week is, to bring together like-minded hearts and soul for a truly spiritual extravaganza of unity and love. Men den här veckan, den är ju verkligen till för att kunna samla likasinnade i hjärta och i sitt ljus i en sann spirituell vecka. The week is designed to bring education, lectures, hands-on workshops, as well as trying to find that very, very fine balance, so that our overseas students can have a little time out to see the city and the capital. Och veckan är ju naturligtvis designad för att ge kunskap, utveckling. Det är både föreläsningar, det är workshops där vi arbetar praktiskt och naturligtvis också för våra svenska gäster då att de ska kunna komma hit och få se lite grann av Wales. And so
team that we have this year is a fantastic, pool of knowledge and experience, which I know can only enhance those who are seeking further understanding and development of the subject matter. Och vi har verkligen en hel pool av fantastiska lärare och föreläsare om medium den här veckan. Och vi vet att det här teamet kan verkligen bara förhöja och utveckla alla er som kommer hit under den här veckan. I must say I am extremely happy and excited to have my Swedish students stroke mediums to work our spiritualist churches here in Wales. It's enormous excitement. Och det är otroligt spännande för Jeff, för han vet ju att det är väldigt många som har anmält sig som är hans studenter, men som också idag är medium i sina egna namn. Och att de får komma hit den här veckan och kliva upp på plattformen i de kyrkorna här i Wales. Of course, Wales opens its heart to our overseas students to welcome them and embrace through the understanding, that we are all one spiritual family, the brotherhood, the sisterhood of man and woman. Och det är så, Wales och Cardiff öppnar verkligen sitt hjärta till alla er som kommer ifrån andra länder och från Sverige nu. Att få komma hit. Och det handlar ju verkligen om den spirituella gemenskapen. Och hur vi faktiskt någonstans i slutändan, vi är bröder och syskon allihopa. And so what it means is that the team, we will arrive on Saturday the 23rd, and the program starts on Sunday with Carol Ellis the 24th of May 2020. Så lördagen den 23 maj är själva resdagen. Och på söndagen den 24 maj så startar vi det hela. Och då är det medium Carol Ellis som håller i den dagen. Monday the 25th, we have Tony Leeson taking the day. Och måndagen den 25 så är det Anthony Leeson som håller i den dagen. And on Tuesday we have the wonderful Margaret Challenger taking the day. På tisdagen så har vi våran fantastiska Margaret Challenger som håller i den dagen. On Wednesday we have the wonderful Marie Newman. Och på onsdagen så har vi underbara Marie Newman som håller föreläsningarna. Now in our program, in the brochure, you will see that Jeff Jones will be taking Thursday. Och om ni läser i våra program på vår webbsida och så är det ju så att vi har skrivit och sagt att torsdagen den 28 det är Jeff Jones. However, I must stress that, we put out in the program that we asked all our overseas guests, would they like to have a day off? Men det är också så att vi i våra formulär har bett våra gäster att anmäla huruvida de kanske skulle vilja ha en dag ifrån föreläsningar. And so it has been agreed unanimously at this moment of time that they would like a day off, but Jeff Jones as the tour guide, not the spirit guide, the tour guide. Another hat for me to wear. Okay. Men nu är det så här att när ni som har anmält er har fyllt i detta formulär i er anmälan så har det ju kommit fram att det största antalet hittills vill gärna ha en dag ute i naturen här. Men tillsammans med Jeff Jones. Så han får väl vackert sätta på sig en annan hatt för att klara av den här dagen. And of course, that is not without the assistance of the wonderful Julie Jones. Och naturligtvis så är vi alltid assisterade av Jeffs underbara fru, Julie Jones. Julie and Jeff has decided to step down, because you have us every year. And so to give you another experience, with a fantastic Welsh team, we decided to act as tour guides just for that one day. Så jämfört med de andra åren där ni har haft Jeff och Julie flera dagar så har de klivit ner från den rollen, men självklart så tänker de vara tillsammans med er och självklart så kliver de in och är era privata reseledare denna dag. And on Friday we have the wonderful, Lynn Hopkins, and she is quite known throughout Wales, the district,
Yeah, so we're very happy to have her on board too. Och på fredagen så har vi underbara Lynn Hopkins. Detta medium, denna kvinna, hon är ju väldigt vida känd här i Wales och arbetar i hela Wales som medium. Så det här blir en fantastisk dag tillsammans med henne. And so Veronica and I had to take her into the city to get her to find a way around, but most importantly was try to listen to the various dialects here in Cardiff and in Wales. Så jag är ju faktiskt här i Wales just nu och gör den här livesändningen, och Jeff har tagit med mig in i Cardiff. Jag har varit på ganska många utflykter, men framförallt så är jag här för att jag behöver vänja mig med dialekten i det här området. Men för att jag kan engelska, men dialekten här i Wales är lite speciell, så jag behövde lite tid att vänja mig. There was two very special moments where even I had to have a translator to translate Welsh to English for me, so I got a bit stuck there too. Men vi var faktiskt i vissa ögonblick där Jeff också fastnade. Där han var tvungen att få en tolk som tolkade till engelska till honom. So Veronica is very nervous about the week, and particularly trying to keep up with each daily teacher. Så jag är lite nervös därför att det är ett stort ansvar faktiskt att vara tolk, och jag vill ju göra så bra för er som möjligt. Och att jobba med så många olika medier där alla var och en har sin accent, det är en utmaning skulle jag vilja påstå. So what we're going to do is start at 10 o'clock in the morning every day. Så vi börjar ju klockan 10 på morgonen varje And that morgon. goes through then until approximately 2 p.m., 2:30 p.m. in the afternoon. Och så har vi föreläsningar fram till 2:30 ungefär. Where you can enjoy each teacher, lecture and hands-on workshops. Där ni får ha de här tiderna med ert medium, eran föreläsare, och ha praktiska övningar tillsammans med dem. And then there'll be a little afternoon pause. Och sen har vi en liten eftermiddagspaus. But then those who are booked onto the week will have evening activities to make up the program and their learning hours. Men alla som är inbokade på hela den här veckan som en helhet, ni har ju också era kvällsaktiviteter som är en del av alltihopa, därför att vi ska liksom verkligen ge de timmarna för eran utveckling och erfarenhet här. And so for all our overseas students, you will arrive on Saturday, you'll settle in, and then Sunday you'll have your day's program with Carol, and then we are going to go to Park Grove Spiritualist Church for a divine service, to let you have that experience. Så för våra gäster som kommer över sjön, kommer hit, så är lördagen eran resdag. Så ni har i lugn och ro kan checka in på hotellet och titta er omkring. På söndagen så har ni eran dag med Carol Ellis under dagen. Och på kvällen så har vi det man här kallar för divine service. Lite som en andlig afton som då hålls i Park Grove First Spiritual Church. And so on Monday you will have your day's program with Anthony Leeson. Och på måndagen så har ni ert dagsprogram med Anthony Leeson. And the evening participation is that Jeff Jones and Carol Ellis, along with Swedish mediums and local Welsh mediums, will take a store seance or an evening demonstration of mediumship. Very exciting. Och på måndagskvällen, det är ju en spännande kväll. För då har vi en afton av mediumskap, en demonstration eller seans. Och det här sker också i Park Grove First Spiritual Church. Och då är det Jeff tillsammans med Carol Ellis. Men där är ju det här speciella, där våra gäster ifrån Sverige tillsammans med några gäster härifrån lokalt härifrån, som också får kliva upp tillsammans med dem för att lämna budskap. So anyone here at home in Wales, if you're in a developing circle or new to the platform, we would love you to participate in that evening. However, if you want to do that and participate, please contact Carol Ellis or Park Grove. Tickets are on sale as we speak, and that is £5 per ticket. It's an international evening, so please come and join us and please participate.
Och det Jeff berättar nu, det är ju för alla som lyssnar lokalt här i Wales. Att eftersom de är med i en utvecklingscirkel så får de jättegärna kliva på plattformen och delta. Men de behöver anmäla sig. Och det är ju så att även om vi som är med i gruppen som är här hela veckan, ni har ju naturligtvis gratis inträde under de här kvällarna. Men det säljs ju också naturligtvis biljetter lokalt här på plats. Så det är lite det som Jeff ville berätta för våra lyssnare här från Wales. So on Tuesday, you will have the incomparable Margaret Challenger, who will, and I can assure you, will stretch you on all levels. Så på tisdagen då har vi den fantastiska Margaret Challenger. Och vi lovar, hon kommer verkligen söja på banden för er. But we mean that in a very good, kind way. Men vi menar det naturligtvis på ett väldigt fint sätt. And then on Tuesday evening, the evening participation is physical phenomena at Park Grove with the incredible Carol Ellis, physical medium. It's a transfiguration evening, so an evening not to be missed. Och på tisdagskvällen så har vi den enormt fantastiska kvällen av fysiskt mediumskap. Det här sker också i Park Grove First Spiritual Church. Och det är Carol Ellis som är vårt fysiska medium. Så det här blir en afton av transfiguration som vi verkligen ser spännande fram emot. En fantastisk afton. And so on Wednesday, we have the wonderful and incredible Marie Newman, a local girl who I've known and watched her grow over the many years here in Wales. Fantastic. Och på onsdagen så är det verkligen en ära att få presentera Marie Newman. Det här är en lokal tjej som verkligen, Jeff har verkligen fått sett henne växa upp till ett fantastiskt medium. Så att det ska bli verkligen roligt för att ha henne med i teamet under den här veckan och se vad hon kan göra under den dagen tillsammans med er. And I know it's going to be a very, very interesting workshop with Marie. So again, something to look forward to. Det kommer verkligen bli en intressant workshop tillsammans med Marie Newman. Det är någonting att se fram emot. And then on Wednesday, we are then going to a different district. We're going down to the Vale of Glamorgan, which is Barry Spiritualist Church. Och onsdag kväll, det är speciellt därför att då byter vi lite vilken dal vi är i här. Då ska vi ta oss till Batterills Road Spiritual Church i Barry som verkligen ligger längs med kustlinjen lite längre bort. And that evening will be, shadowed just like Park Grove. But the evening will be taken by myself and an incredible lady medium, Moya O'Dwyer, who's very, very well known here in Wales and internationally. Och den onsdagskvällen, det är lite grann en kopia utav måndagskvällen fast vi har bytt kyrka. Och den kväll som Jeff kommer hålla i tillsammans med ett fantastiskt medium som även är enormt internationellt känd, fantastiska Moya O'Dwyer. Och det här hålls då i den kyrkan i Barry. And of course what we're going to do, tickets are on sale as we speak. And of course, there's only a limited amount of tickets. So if you want to come and join us, please book your tickets early. Och återigen så förklarar Jeff för sina gäster som lyssnar härifrån Wales. Det här för er gäster som har bokat in på veckan, den svenska veckan. Ni behöver inte köpa biljetter. Det här ingår naturligtvis. Men det finns en begränsning på de här biljetterna. Och de här biljetterna är också då ute till försäljning till den lokala befolkningen. Så att vi behöver påminna dem om att boka biljetterna i tid för att det finns begränsat antal biljetter. And once again at Barry, we want to, allow our Swedish mediums to come and have that experience by sharing the platform with both Moira and myself. And we also want local mediums new to the platform. If you are in a development circle, please,
put your names forward. Come and join us for what is going to be an extraordinary international celebration. Så återigen, den här aftonen är ju väldigt speciell därför att vi tillåter våra svenska gäster att få kliva upp på plattformen och att jobba tillsammans med Jeff och Moira. Vi bjuder också in lokala gäster som är i utvecklingscirklar så att de också kan komma på plattformen och dela plattformen tillsammans med Jeff och Moira. And so, you know, Friday then we have the wonderful Lynn Hopkins, who is very, very popular, well known in the South Wales district, and again, internationally renowned too. Så på fredagen så avslutar vi med fantastiska Lynn Hopkins. Lynn är verkligen jobbar väldigt mycket här i södra delen av Wales. Hon är också naturligtvis internationellt känd. Ett fantastiskt medium och vi ser verkligen fram emot den dagen tillsammans med henne. And of course, it's Friday night. It's the end of the week. Oh! Och där var vi framme på fredagskvällen redan. Fredag afton. It's an absolute filled, packed program. Och då har vi ett packat program. And so Friday nights, like in all other weeks that Jeff Jones hosts and organizes, it's party night. Och på fredagskvällen, precis som på alla sådana här veckor som Jeff anordnar, då är det dags för party. And of course, you know, we have the wonderful Ulla and Siv Jonsson from Örvik, Örnsköldsvik in Sweden, who is going to celebrate their 40th wedding anniversary here in Wales. So that is something to celebrate and to look forward to. Och vi har någonting verkligen speciellt att se fram emot därför att vi har två gäster, Siv och Olle Johansson från Örvik, Örnsköldsvik. Och det är så att de firar 40 år i bröllopsdagen när de är här. Rubinbröllop. Och det måste vi naturligtvis se till att fira något väldigt speciellt när de är här. And so today, both Veronica and I have been into the very heart of Cardiff, and I had to sort of, you know, take her in to look at the rooms and the conference rooms at the juries in Queen Street, Cardiff. Och under dagen idag så har Jeff tagit med mig in till centrala Cardiff, in till Queen Street. Queen Street är verkligen huvudgatan in i Cardiff. Och där finner vi juries in. Så vi har varit där och hälsat på. Vi har tittat på våra konferensrum som vi ska använda. Och också gått igenom de olika hotellrummen för att verkligen ha superkoll på läget. And so, you know, the juries in is really in Queen Street, the heart of the shopping mall and the main street in Cardiff. So it's a fantastic location. Alltså, Jury's Inn ligger verkligen på Queen Street. Queen Street är den stora gågatan rakt igenom Cardiff. And Cardiff is a multicultural city like any other European city in the world. Och Cardiff är ju en enormt mångkulturell stad, precis som vilken stad som helst ute i Europa. And of course we're only 40 minutes away from the actual coastline, so we are very well situated. Och vi är ju bara 40 minuter ifrån kustlinjen. Så det är väldigt, väldigt enkelt att ta sig till stranden härifrån. And then just around the corner at the back of Jury's Inn, 10 minutes casual walking is Parkgrove Church. Och ifrån Jury's Inn så är det väldigt, väldigt enkelt att ta sig till Parkgrove First Spiritual Church. Det tar 10 minuter i en långsam promenad. From there, I sort of, you know, waltzed her down to the train station there for her to find her bearings. Alltså har han valsat runt med mig, även så att jag har sett tågstationen och så, för att jag ska liksom ha lite koll på läget, vad som ligger vad. And of course, you know, Cardiff Castle is at the end of Queen Street, main shopping street. So a fantastic location, something for everyone. Och följer man Queen Street så i ena änden så har vi tågstationen och på andra änden så har vi faktiskt Cardiff slott. Ett stort enormt slott. Så att, alltså, det är så nära till allt. So everything that we want and need is there at our very hand. Så allting man kan tänka sig behövas finns mitt framför fötterna på oss. And so I think that, you know, covers everything about the week, I guess. But I do know that there's so many Welsh people now wanting to join us on that week.
Så det är väl lite grann hur veckan ser ut. Och sen, vi är fullständigt medvetna om att det nu har kommit in ganska många ifrån Wales som hemskt gärna vill vara med på den här veckan. Of course, what is the reality here is that it is designed to host our overseas students. Och egentligen, men i verkligheten är det så att den här veckan den är designad för våra gäster som kommer från de andra länderna. And of course, we are governed by, of course, the size of the conference room in the hotel. Och det som begränsar oss är ju lite utrymmet i konferensrummen. So we can accommodate 30 overseas all-inclusive students. Så det vi har utrymme för är 30 stycken gäster från utlandet som har en all-inclusive vecka. And of course, at the moment, we have 22 students already booked on. Och det är så här, vi har redan 22 stycken platser bokade. So we have only 8 places as we speak. Ja, så det betyder att vi har bara 8 platser kvar. And so if you are thinking about it, please don't think anymore, just book it. Come and join us for what is going to be, an incredible spiritual pilgrimage. Så har ni funderingar så kanske det inte är så att man ska fundera så himla länge till. Därför att platserna går åt och vi har inga möjligheter att utöka mer än 30. Så vi hälsar er varmt välkomna hit på denna fantastiska vecka som verkligen är en pilgrimsfärd i detta magiska Wales. What this has taught me and the Academy of Excellence is that there is a great demand here in Wales to have such a week, just English speaking. Och det här, vad vi har lärt oss under den här tiden när vi har satt igång den här veckan, svensk-engelska veckan, är hur stort behovet och vilken efterfrågan det finns på en engelsktalande vecka för personerna här i Wales. And so what we want to do is to offer day passes to the local people here in South Wales or anywhere in England, Ireland, or if they're able to travel. But there is a waiting list for that. And as soon as we get more information on the availability, we will post that on our webpage. Och det är så här, vi har funderingarna på att öppna upp för dagpass för befolkningen som bor här eller som har möjligheten att åka dag för dag in till Wales till oss. Men vi måste ju också vänta på för att se möjligheterna för att vi ska kunna arrangera det här med konferensrummen för att det här ska bli någonting bra. Under tiden så har vi en väntelista som man kan anmäla sig till och sen så kommer vi höra av oss så fort vi vet om vi har möjligheten att öppna upp för dagpass. And of course what we're doing, we've got the 23rd to the 30th, which is Swedish/English week. Så vi har ju den 23 till den 30 som då är den svensk-engelska veckan. And of course then from the 6th to the 13th of June we have a German/English week at Jury's Inn at Cardiff. Och sen är det så att den 6 till den 30 juni så har vi en tysk-engelsk vecka. En liknande vecka precis som den första. And so if any of my German friends are listening to this or logging on at this moment, that information will be out as soon as possible. Så att har vi några vänner med oss från Tyskland här så behöver vi också låta dem veta att det här pågår och att information är på väg ut. And so, maybe, who knows, 2021, we can have just an English/Welsh/Scottish/Irish week here in Wales because there's a great demand and it's very clear that we need to provide this sort of training and development. Så 2021, vem vet om vi kan arrangera en helt engelsk vecka, eller engelsk ska jag inte säga, jag får nog säga precis som han sa, Wales, irländsk, skottisk engelsk vecka, men som är engelsktalande för att kunna ge någonting till den efterfrågan som vi märker har uppstått redan nu. And so I think we've covered everything, but it gives you an opportunity if there is a question that you would like to ask me, and Veronica's here and can see everyone. So good evening, Lena.
Lena Håkansson. Yes, there is a lot Yeah. of people here. And Yeah. I'm Good looking, evening to you all. Jonas, Elma, Sonja. Oh, it's Many people. absolutely. And there is a lot of people that already booked. So Yeah. they're so looking forward to this week. Absolute. I have Johanna, from Umeå. Hello, Joanna. Nice to hear from you, my dear. She's so happy. And I go know that to you booked on that Wales. week, so we'd love to have you here in Wales. And then you have Eva, Karin och Elna, Ingeborg, Yeah. they all booked on. Så Fantastic. hej på er allihopa, det är fantastiskt att se er och vi ser så fram emot att träffa er här nästa år. I have to tell them, I've been here for soon a week. Yeah, They really do have something to look forward to. absolutely. Jag har redan varit här en vecka i de här magiska energierna här. Så att jag vet och jag lovar, ni har någonting att se fram emot. Verkligen. So for me, and on that Thursday, which is the 28th, it's a free day. So depending on the weather, there is so many fantastic locations around here, real Celtic power points that I would love you to see. So, as soon as we arrange, the event, we'll come back to you with that information. Så den här torsdagen med Jeff Jones, som det ser ut nu, att vi gärna, beroende på vädret naturligtvis, vill ordna olika utflykter. För att det finns ju faktiskt vissa centrala punkter som är en riktiga så här keltiska kraftpaket som man behöver åka till. Och vi hoppas verkligen att vi ska kunna genomföra och ta med er till de här speciella platserna för att få ge den erfarenheten och upplevelsen att få vara mitt i den kraften och den energin. And of course, I might sound a little biased, but for me, Wales hosts some of the finest mediums in the world. Och även om han kanske inte riktigt är neutral i det här läget, men Wales står verkligen för alltså bland de bästa mediumerna här i världen som verkligen det är fantastiskt. And we have this sort of little pocket, this little nucleus of, this Welsh gold. De har verkligen den här lilla fickan här i jorden med Wales guld i och det här varifrån. And so we have a very, very, Wales is very steeped in spirituality, this old Celtic kind of power, energy, and that's why I believe that we have such mediums, and we have this power in the mountains, the landscape, it's everything is here. Absolut. Och det är så här, och det är lite så att här allting är ju stöpt i den här enormt keltiska djupa energin. Den sitter i bergen här. De föds med den i sin ryggrad för att de är uppvuxna i den energin, i den keltiska kraften. Om man märker det, you will know that when you come here, you feel it. Yeah. And I want my Swedish friends to experience and have a little glimpse of what and how I have been nurtured by this great spiritual sort of, power that we have here in Wales. Och det är därför han också gör det här, för han vill att hans svenska gäster ska få komma hit och verkligen uppleva och erfara den här kraften, den här energin som finns här. And of course, all the great famous artists, come from this little location that we call Wales. Och det är ganska gott om fina artister som också kommer härifrån Wales. Yes, we have like the famous Tom Jones here, just lives up the road. Vi har Tom Jones, han bor faktiskt bara rakt här. Anthony Hopkins. Anthony Hopkins. Catherine Zeta-Jones. Wow, Catherine Zeta-Jones. And many. Bonnie Tyler lives just down the road. Bonnie Tyler bor bara en bit härifrån. Shirley Bassey. Shirley Bassey. We have them all here. De är här allihopa. And so there is this culture, this togetherness, this cultural kind of, incredible sort of talent. Men grejen är den här har vi också den kulturen och liksom den
enorma gemenskap som finns här. Och det här är vad de har växt upp till, som också har skapat att de får fram sådana fantastiska artister och medium här. So Wales will offer, you know, for those who like the theatre, the Jury's Inn is just 2 minutes away from some of the great sort of theatres that we have in Wales. Och det finns fantastiska teatrar här i Wales. Och Jury's Inn, där vi håller till, är 2 minuter från en av de fantastiska teaterscenerna som finns. And we have the Principality Stadium, which is a world-renowned stadium. And just some months ago, Beyoncé played Cardiff. She's just but one of many great artists that, you know, plays the Millennium Stadium. Och bara 10 minuter från Jury's Inn så hittar ni Principality Stadium, som förut hette Millennium Stadium. Det här är en stor inomhusarena, en sån här multikulti-arena. Och Beyoncé var där bara för några veckor sedan och höll en full konsert, endagskonsert. Det händer väldigt mycket i Cardiff. We have very, very fine dining here in the city, as well as the great architecture. So the museums, we have everything just 5 minutes from where Jury's Inn is situated. So there's something for everyone. Och det finns verkligen någonting för alla. För att bara stenkast ifrån där Jury's Inn är, så har ni museum, ni har fantastiska restauranger, ni har shopping. Alltså det är verkligen, det ligger serverat framför fötterna på er på Jury's Inn. Det är helt fantastiskt. And so we have a great team behind Jeff Jones here, you know, who is working for this week. And we have the wonderful Malin Lindgren there in Skellefteå, who is the one that is the representative for this actual week. Så vi har ju ett helt team bakom oss som arbetar med den här veckan. Vi har Malin Lindgren som bor i Skellefteå, som verkligen är en av våra representanter för den här veckan. För Rhythm of Life Tour, det är hon som tar hand om alla bokningar och tar hand om er den vägen. And I can see that Malin is online at the moment. So good evening to you, Malin. Så vi ser att Malin är online, så god afton Malin. Malin is waiting to hear from you or take your call or answer any questions that you may have on the week. Så Malin finns redo för alla typer av frågor som ni kan ha om den här veckan. Ni når henne på en mail som ni finner på vår webbsida. Yeah, so this is a week. All levels are welcome. Remember that. Och det som är viktigt att komma ihåg, det är att den här veckan, den välkomnar ju verkligen alla nivåer. And I know that the teachers, you know, can enhance those who are on the platform, but, you know, really encourage and coach those who are new into, you know, finding that inner potential. So, you know, everything is leveled and, you know, we're going to have a fantastic week of togetherness. Och vi vet att alla lärare som är inhyrda den här veckan har verkligen kapaciteten. Har man mycket erfarenhet så vet de verkligen hur de ska stretcha och tänja er på er nivå. Likväl som de verkligen vet hur man uppmuntrar och coachar och stärker er som är nya till att vara i den här världen och på den här plattformen. Det här, men i slutändan så är ju det här en sann spirituell vecka av gemenskap. And of course, you know, we got people like my son Jackson, you know, he's been on these weeks since he was 16. He's now 19 and thoroughly enjoys them. So, you know, from the young, he's 19 today, but, you know, we also got people who are in their 70s. So it's a great sort of, you know, level of all minds, hearts together. Och det som är fantastiskt, det är, vi har ju till exempel Jeffson Jackson. Han har ju varit med oss förut på de här Rhythm of Life-veckorna. Han började när han var 16 och följa med. Han är idag 19, närmar sig 20 nästa år. Och han kommer vara med, men det är verkligen den åldern ända hela vägen upp. Vi har gäster som närmar sig 70. Så det här är till för alla. And so it's very important for me to bring to those who don't know anything about me or what I stand for. The Academy of Excellence is
Jeff Jones. Och för er som inte riktigt känner till vem som står bakom allting och vem Jeff är. Jeff det är ju han som har skapat The Academy of Excellence. And we are a worldwide teaching organization. Som är en världsorganisation i lärande. Currently, we are working in 4 different countries. För tillfället så jobbar vi i 4 olika länder. And of course, you know, the Rhythm of Life is a branch. It has its own brand, but it is a branch within the Academy of Excellence. Och det är så att The Rhythm of Life Tour är ju en förgrening av The Academy of Excellence. Det är en egen gren, eget märke, men en förgrening av The Academy of Excellence. And so we are very client-centered, you know, in our philosophy. Men i huvudsak så är det så att det vi är att vi är väldigt klientcentrerade i hela vår grundfilosofi. And we have a complete holistic approach to our students as well as all our guests. Och vi har verkligen ett holistiskt närmande till alla våra elever och till alla våra gäster. And we teach a 7-step program into the development of the phenomena of spiritualism. Så vi arbetar med ett 7-stegsprogram när det gäller fenomenen inom spiritualismen. And not only can we teach and lecture on the subject matter, we can demonstrate the different forms and types of mediumship and phenomena. Och det som är speciellt är att förutom att vi verkligen har kapaciteten inom akademin att lära ut alla de här olika delarna av mediumskapet så kan de också demonstrera dem i alla de olika varianterna, alla typerna av fenomen som finns inom det mediala. And so if you would like to know more, you can go to my webpage www.jeffjones.se. Så vill ni veta mer om Jeff Jones och om The Academy of Excellence så går ni till www.jeffjones.se. There you will find it in 3 languages, German, English and Swedish. Och den hemsidan den är skriven på 3 olika språk så att man kan välja mellan svenska, engelska eller tyska. And for, you know, the Rhythm of Life, you can go www.therhythmoflife.se. There, it's in 3 languages. If you hit the English button, for those who are home here, Swedish or German, you will find everything there at your fingertips. Och sen har vi då en speciell webbsida för The Rhythm of Life Tour. Och den hittar ni på www.therhythmoflifetour.se. Och den är också uppbyggd på 3 olika språk. Så att det är bara att klicka på rätt flagga så får ni webbsidan på det språk ni vill. And so like I can only, you know, share my vast experience by, I've worked in 11 different countries as a medium. Och det är så här, Jeff har ju jobbat i 11 olika länder som medium. And each country, each culture, you know, each mentality has an enormous way of enhancing, you know, a medium's experience. Och det är så här, varje gång man reser till ett land så liksom både landet, kulturen, mentaliteten, språket, allt det här har en enorm förmåga att förhöja dig spirituellt och din mediala förmåga. And I want all my students in the academy to experience different cultures, language, mentality, you know, earth energy. Och det här är ju någonting som Jeff verkligen önskar alla sina elever, att få erfara och få den erfarenheten att vara i olika länder, få uppleva olika kulturer och olika språk och hur det påverkar oss och hur det påverkar våran medialitet och hur vårt spirituella jag. And so, you know, who knows, you know, where 2021 will take us. I mean, on the list at the moment, we have Italy has been asked for. And of course, we have Greece also that's coming up on the request list. So let's see what 2021 will bring. Så vi vet inte riktigt än idag vart vi ska ta vägen 2021. Vi har ganska många olika önskemål. Italien är ett utav dem, Grekland ett annat. Det finns många platser att välja på. So it's really about learning, it's about development, but it's also about experiencing,
different cultures, land, energy, mentality. Så det handlar ju väldigt mycket om lärande och om utvecklande. Men det handlar också om att uppleva och lära sig av det här. Att man besöker olika kulturer, dess energi, språk och så vidare och så vidare. Maybe we will be back in Wales another year. Because there is someone who is writing. Yeah. I don't believe 1 week is enough. There is too much to see in here. Absolutely. But for me, I'm really, really proud to be Welsh. Men som ni alla vet så Jeff är väldigt, väldigt stolt över att vara Welsh. I've had an enormous journey in my spiritual thirst for knowledge. Alltså han har haft en enorm resa i hans törst efter spirituell kunskap. And of course the rhythm of life came into being by the very fact that not everybody can afford to go to Stansted Hall. Och alltihopa det här startade en gång i tiden för att alla kunde liksom inte ha pengar och ha råd att åka till Stansted Hall. And I believe that, Wales, like I mentioned, we have this pocket, we have this nucleus of potential. And that's why, and how the rhythm of life came to be, to help those people, in our own kind of, place. Så, men någonstans, det var ju det här det startade. Hela den här fickan av guld som finns här i Wales. Hur mycket det finns att plocka av och vilken kraft och energi det finns här. Och att verkligen utveckla det till någonting. Och det var så Rhythm of Life faktiskt skapades. We've got everything, if not more, than what Stansted Hall can offer. Alltså vi har allt. Vi har allt, om inte mer, att erbjuda här än vad Stansted Hall har. Även om han ber om ursäkt över att säga det på det sättet. Men det finns här på plats. So Wales is absolutely known throughout the world as the land of song. Så Wales är ju verkligen känt genom världen för att vara ett land utav musik, av sång. Music, song runs through our very veins. Musiken och sångerna, det rinner i deras ådror. And some of you already know that I love to sing. Och många av er, ni vet redan att Jeff, han älskar ju att sjunga. And so why not? And why så not? varför inte? I can remember one year where the Swedish people really gave Parkgrove an incredible evening of song, both ancient and new. It was absolutely fantastic. Och han minns än idag, det här är bland de tidigare åren när det var en svensk vecka här. Och hur hans svenska gäster verkligen bjöd till genom att arrangera en kör som gick upp på scenen och underhöll med både nya men också gamla svenska folkvisor. So it's like Parkgrove, it's like Barry, it's like Wales. We really want to give all our international brother-sisterhood a wonderful Welsh hoil. Okej, och det är ju så här, både Cardiff, Wales, Barry, de här olika kyrkorna vi ska till, alla vill ju verkligen ge ett varmt walesiskt hope. So for you Swedish who are booked onto that week, remember, the Jeff Jones Angel Voice Choir. Okay. Så han vill bara passa lite grann till er som är redan bokade på den här veckan. Att vi har ju då Jeff Jones änglakör eller något liknande som kanske får kliva upp på scenen i någon av kyrkorna. And one thing I must stress, we are looking for serious underlying singers. Serious. Och inte för att sätta någon press på er, men vi letar efter seriösa sångare. So I know that Swedish are happy to have ABBA as their sort of national treasure. För det är många som verkligen har ABBA som sin skatt. Yeah, but I can name quite a few Welsh singers that would equally, match ABBA. Men han kan ju plocka fram x antal då som kan matcha ABBA. I have a comment from Lena. She would absolutely sing, but she wants a lower tone. Lena, which Lena is that? Lena Håkansson. We will give it to her. Yeah. Lena, om du bokar dig, jag lovar att vi ska sjunga in lägre tonart. Inga bekymmer.
And so maybe, the Welsh has to come up to entertain, and show Sweden what singing is all about. Så annars så får vi väl ta några walesiska gäster som faktiskt får kliva upp och visa oss vad det här ska handla om. But it looks like I'm the only Welshman on that week, so it's going to be a hard week for me. Men han är väl den enda Walesmannen som är med på den veckan. Oh, you got Jackson. Yeah, Jackson, yeah, maybe, yeah. But who knows? Well, my dear friends, time is running away now. Så mina vänner, tiden springer iväg för fort, alldeles som vanligt. So remember now, there's 8 places left. So please book now. Så kom ihåg att det är endast 8 platser kvar. Så att vill man verkligen ha en plats på den veckan, då är det dags att boka. Any more time. Så inte slösa bort tiden. May I say something about that? Yes, please. Och jag vill faktiskt bara påminna, det går jättebra att boka nu. Och vi erbjuder utan kostnad, vi tar ingenting extra för det, att man kan få hela den här paketgrejen på en avbetalning. Det enda som är att den behöver vara betald och klar 30 april nästa år. Men ingen extra kostnad och vi delar upp alltihopa. Det är en anmälningsavgift på 2000 kronor och så delar man upp resten på de månaderna som är kvar till den sista april. So remember the Swedish people that are booked on. We have people from Örnsköldsvik coming over. We have a group from Luleå coming over. We have Stockholm and Malmö, Umeå. So don't feel that you are alone or you don't have anyone to go with. Get in touch with us. Så var inte rädda för, alltså vi har ju verkligen anmälningar spridda ifrån hela Sverige. Så man behöver absolut inte vara rädd för att man inte har liksom någon att resa tillsammans med. Vi ordnar så att man kan få dela rum med någon och vi tittar naturligtvis på vad som kan vara lämpligt och hur vi kan para ihop er. Men den sanna gemenskapen finns alltid och det är spridda skurar ifrån hela Sverige. And so, we have given this week a lot of thought, a lot of detail to find that fine balance, by you having education training, but also that little time out to, see a little bit of the culture here in Wales. Så det är ju det här det handlar om. För vi har ju lagt ner ganska mycket tid på att planera den här veckan. För att hitta den här förfinade balansen. Vi vet att alla är törstiga på kunskap och utveckling. Men vi behöver också ha roligt och vi behöver också få ge lite av den här tiden. För att få uppleva Wales och uppleva kulturen och energierna. Just one little mention that maybe I have forgotten to mention, that even though we have that day off Thursday, it doesn't mean that you have to join that group. You can go off and do your own thing. For example, Stonehenge is just 2 hours and 20 minutes away from the very heart of Cardiff. And I know many of you would love to go and visit Stonehenge. Och det är någonting som vi kanske glömde säga förut. Den här torsdagen som vi hoppas att vi ska kunna använda som en utflyktsdag för att verkligen ta med till de här speciella platserna, så är det inte obligatoriskt. Vill man ha den dagen ledig för att göra sina egna utflykter så är det okej. Vi måste ju ändå nämna att Stonehenge är bara typ 2 timmar 20 minuters resa ifrån centrala Cardiff. And so, time has run away, my dear friends. It's been a great joy to catch up with you all. Så tiden springer iväg, men det har varit fantastiskt att få ha den här stunden tillsammans med er. And of course, we will be back. Vi kommer snart att komma tillbaka. And so what it means is that, if you do have any questions, you can drop us a line via the Facebook page or the web page, The Rhythm of Life, and we will be happy to answer any questions. Och är det så att ni har frågor och funderingar så tveka inte att höra av er. Både jag och Malin finns här för att verkligen besvara era frågor och funderingar och hur vi kan på absolut bästa sätt hjälpa er. So to all my German friends, I will see you in a week and a half. I will be in Frankfurt, and so I look forward to meeting you there. And we can discuss also then the German week. Så Jeff vill skicka en liten hälsning här till sina tyska vänner. Han är i Tyskland om 1,5 vecka nämligen. Han ska till Frankfurt och jobba. So in the meantime, I wish you a very, very beautiful, colorful autumn.
Så vi vill önska er en härlig, färgsprakande höst nu. And of course, a wonderful time ahead, yes. Och- I don't want to mention that word Christmas. It doesn't happen in my world. Yes. Han vill inte nämna ordet jul. Nej, det vill vi absolut inte göra. Där är vi inte än. Vi tar en färgsprakande höst först. And so, on behalf of myself, my colleague Veronica, the Academy of Excellence, and the Rhythm of Life, we bid you a very, very good evening and look forward to hearing from you, if not seeing you on that very week. Så vi vill, både Jeff och jag vill tacka er för den här stunden. Om inte vi ses innan så hoppas jag att vi får se er här i Wales på Rhythm of Life. Och önskar er en fortsatt härlig vecka. So in Wales we say Hwyl fawr. Så i Wales säger de hoi hau. We'll say in Swedish. På återseende. In English, bye bye. Bye bye. And German we say tschüss. Tschüss. Until the next time, thank you. Have a wonderful evening. Thank you very Ha much. en härlig afton och på återhörande. Hej Hej då. hej. Hej då. Bye bye. Bye bye.